God morgon alla glada finisar och välkommen till The Sims Queens lilla YouTube-kanal och avsnitt 14 av säsong 4 i min Bluebell Legacy som heter Generation 5 fyller år. Ja, fast det gör hon på slutet. Här är vi nu i den lilla nybyggda delen utav våran affär. Och Destiny har plockat upp massa saker ur sin lilla katalog. Det är gödsel, vitalitetsgödsel. Det är lite färg och en kristall. De där kunde man sätta som till salu. Men den där färgen, den använder man när man ska bygga egna saker i de här maskinerna som finns i ekolivspaketet. Då kan man ju göra mattor och stolar och massa olika saker. Men den hade ju hon hittat i en container. Men det ser ni, hon äger inte objektet och då kan hon inte sälja det. Men vad konstigt. Jag undrar om det är en bugg, för jag är säker på att jag har lyckats sälja saker som jag har grävt i containrar efter tidigare. Du är säker. Snälla ni, om ni kan sälja sånt som ni har hittat, kan ni inte bara lägga en blänkare i kommentarsfältet? Är det någonting jag gör fel? För jag vill ju samla saker och sen sälja dem i min butik. Ja, vi testar en gång till. Nu åker vi iväg och så letar vi efter olika saker som man kan sälja i butiken. Gör dig redo Destiny och stick iväg från din vackra butik. Vart åker vi då gott folk? Jo, till Evergreen Harbor. Och ner till sjöutsikten eller vad det heter för någonting. Där har ju jag ställt ut lite flera soptunnor, eller såna här stora soptunnor, containrar. Och så har jag fixat till lite. Jag tyckte att det var så jobbigt att det var så tomt. Jag tänkte att det här mer skulle vara en plats som man kunde komma till som sim. Där man kunde fixa lite färdigheter, laga lite mat. Och ja, vad heter det på svenska? To embrace the possibilities. Att visa varandra att här kan man få upp sina färdigheter i händighet. För man kan laga spisar och sånt som folk lämnar in. Och kylskåp och små radioapparater och sånt. Och man kan återvinna. Och där inne vid toaletterna som jag har byggt till, så finns det just de där maskinerna som man kan tillverka nya saker i. Lite återbruk. Det är bra för miljön. Och här kan likasinnande själar träffas. Det enda problemet jag har på just den här tomten är att alla går in i det där köket och bakar tårtor. Det står ingredienser till höger och vänster i hela det här bygget. Ser ni vad mycket det står på den där lilla köksön som jag har byggt där inne? Sen finns det 4 stycken små enkla badrum här nere. Ja, det är dusch och toalett. Och handfat också då. Sådana här små på 4 rutor bara. Så om man är här och blir kissnödig eller behöver ta en dusch när man har sopdykt, så ska man kunna göra det. Det är ju inget roligt om man är alldeles skitig och ruskig. Så nu är hon också jättetoanödig. Nej, vi har inte tid att gå på någon bal just nu. Vi skickar iväg dem. De får gå båda två på bal. Vi har inte tid. Vi måste kolla på det här nu. Ja, Destiny. Jaha, gick du in där och tvättade händerna? Det var väl inget fel på det handfat i det badrummet där du redan var? Ja. Sånt är livet. Och titta, där står ju nu en sim. Och ska tillverka någonting bakom min den där bubblan av massa människor som jag inte valde. Nu har hon ju hittat lite saker, Destiny. Så nu
åker hon tillbaka till butiken. Puff, så var hon framme. Och så går vi in hit och så kollar vi. Kan vi nu, av de här sakerna som hon har hittat. Ja, titta, här är en massa såna här robotdelar och massa olika uppgraderingsdelar. Funkar det då? Nu ska vi se. Nu ska vi klicka på. Vi sätter upp dem. Hon har redan lagt upp andra delar på hyllan som vi inte ser just nu. Och så provar vi igen. Nej, hon äger inte den här. Hon äger inte den här och då kan hon inte sälja den. Åh, det här börjar bli stycket lite irriterande. Vad ska jag göra? Usch, vad tråkigt. Den kunde hon inte heller sälja för den ägde hon inte heller. Kan vi alltså då bara sälja typ kristaller? Kan hon sälja den där då? Någon sån här liten robotdel? Nej. Inte den där heller. Nej, jag ger upp. Vad ska man göra? Då får det bli en kristall och gnomaffär här i bakgrunden då. Om jag inte kan komma på något sätt att se till att få upp andra saker på de här hyllorna. Annars får man väl bara köpa lite krimskrams ur köpkatalogen då. Och sätta upp på hyllorna. Men det var ju inte det jag var ute efter. Undrar om man kan sälja grodor. Man kan ju i alla fall plocka ut grodorna ur sin katalog. Ja, nu letar vi. Där kan man hitta grodor. Och så vet jag att på vissa ställen så växer det, inte växer, förlåt. Så finns det sådana här stenar som det ser ut som det är kristaller som petar upp ur. Det brukar finnas på de här platserna som jag går runt på nu. Även fast Destiny gör någonting annat. Men man kanske måste vara här en liten stund innan de riktigt poppar upp. Och just nu så börjar ju Destiny bli ganska hungrig. Och det är sent. Mycket sent. Men hit kan vi i alla fall gå. Och så kan vi leta. Ja, hon hittade en groda. Så får vi väl se. Hon kan ta och grilla lite mat så hon kan äta någonting. Ja, nu vill hon prata med någon som är jättearg. Det ser man där nere i hörnet. Ska hon gå förbi grillen då? För att prata med den här personen. Ja, för det har hon valt själv att hon ska göra. Ja. Hon kanske ska vara snäll och försöka göra honom glad igen. Det är ju trevligt. Ja. Varva ner mannen. Det är mitt i natten. Det är chill. Det är inte så många människor som stör. Varför är du så arg? Ska du följa med mig upp för jag ska ta och grilla lite. Ja, medan de där två står och babblar. Så och jag runt igen och kollar om det har ploppat upp några sådana här stenar där hon kan gräva. Eller också bara sådana här jordplättar som man kan gräva i små mörka jordplättar också. Men jag hittar ingenting. Ja, nu får hon gå tillbaka till att grilla här nere. Han inte ens se vad det blev för att jag var ute där runt omkring där och letade efter olika saker som hon kunde gräva upp. Ta en portion nu när du har varit duktig och lagat mat. Vad mumsigt. Det ser ut som majskolvar. Det gillar jag. Jag hade en kolonilott för många, många år sedan. Där vi faktiskt odlade majskolvar. Det var riktigt lyckat och riktigt gott. Och en mycket god skörd. Vi gjorde det bara ett år för sen flyttade vi och då fick vi inte ha kvar kolonilotten för den tillhörde det bostadsområdet som vi bodde i då. Är inte det där en sten? Och kolla, nu har de börjat ploppa upp. Nu får vi se vad det blev som hon hittade. Det är i alla fall någonting som vi borde kunna sälja, tycker jag.
Mm. Så reser vi iväg. Och vart reser vi nu då? Ja, här brukar också finnas sånt. Man går längs en liten, inte en mur, men ett staket som leder bort till en liten park. Här kunde man gräva. Och där borde man kunna gräva. Här var det smällkalla vintern. Och Destiny satte på sig sina snygga vinterkläder. Den där outfiten gillar jag jättebra. Eller jättemycket, inte jättebra. Och där kan man gräva också. Nej, där var det någon planta. Den ska vi inte slita upp. Nej, du ska inte lägga dig på en parkbänk och sova. Även om du börjar bli trött. Nu går du hem istället så du får sova i en skön och mjuk säng. Ja, nu är du jättetrött. Men gå in då. Så du inte trillar omkull. Åh, hej älskling. Var har du varit så länge? Ja, jag har åkt runt överallt. Och jag är så kall. Ja, kom, ska jag värma dig lite, älsklingen min. Mm-hmm. Så blir det när man ska värmas. Det är ju så det kan bli, men ni har tydligen ett extremt irriterat barn också. Ja, men det är lugnt. Morbror Daniel fixar biffen och mormor. Ja, och nu ska vi se. Nu ska vi ta och baka en tårta. För idag så är det lilla Jades födelsedag. Och jag vet inte om ni hann se den lilla rosa bubblan. Nej, det kom inte upp en rosa bubbla. Jag gick in på Jades där nere, precis. Nu tittar jag hur många dagar, 98 eller vad det stod, har hon blivit nu. Men jag kommer också att gå in på Jade, där är Jade. Och så går jag in på att hon inte behöver ha överorden på sig, tycker jag. Sen ska jag nog också gå in på hennes, det där huvudet som finns längst ner där till höger. För att då står det 0 dagar tills att hon åldras upp. Nu sätter vi på lite ljus. Fort, fort, fort innan någon tar en bit av den där tårtan. Sätt fart då, sätt på ljus. Nej. Daniel. Nu förstörde du ju allting med att ta en bit av tårtan innan vi hade satt på ljusen. Morbror Daniel. Nu får skärpa dig. Ja. För många år, inte många säsonger sedan, men några säsonger sedan, så hade vi ett kapitel, ett avsnitt, inte kapitel, ett avsnitt som hette Tårtknas. Det var när generation 3 skulle åldras. Då var det också så här att folk kan äta upp tårta flera gånger innan man hann sätta dit ljusen. Nu bakar vi en vit tårta då. Kan ni snälla sätta på ljus? Snabbt som attan. Och tack. Tack så mycket. För nu är det dags för henne att fylla år. Och nu så får du hoppa ur överålen. Och här uppe står du. Och det är lugnt, gumman. Morbror Daniel hjälper dig. Jag hämtar ner dig. Det är något speciellt mellan de där två. De är så goa med varandra. Titta, blås nu gumman. Och så där kastar barnet genom bordet. Det är lite jobbigt tycker jag. Men nu ska vi se. Nu ska vi se. Ja, nu får vi ju välja. Liten kreativ och glad får hon vara. Åh, vad gullig hon blev. Det är galet. Hon är till och med mörkare än sin mamma när hon har en ljus pappa. Ja, det spelar väl inte så stor roll. Min mormor sa, man lägger i ett mynt, man drar i spaken och så är man glad över det som kommer ut. Ja, det funkar fint.
Hon är jättesöt, men hon kan inte ha den där lilla bebissängen. Eller toddlersängen kan hon inte ha längre. Eller jag vet inte om barn kan ha den där sängen. Men hon ska i alla fall inte ha den där sängen. Hon ska få någon annan fin säng. Och jag gillar den där sängen ifrån Ekoliv. Den har så bra kvalitet. Man blir väldigt utvilad väldigt snabbt i den. Och den verkar väldigt skön. Så då får vi klicka i att det är hennes säng. Och så får hon lägga sig ner och sova. Ja, det kan vara ansträngande att fylla år. Och nu, gott folk, så är den här videon slut. Och jag önskar er en fantastisk onsdag. Och så ses vi imorgon igen på torsdag. Ifall ni har lust med ett nytt avsnitt av Bluebell Legacy.